Välkomna tillbaka. Ja, vi ska faktiskt minnas en av de största dramatikerna i Sverige. Han är också poet och författare, Lars Norén, som avled den 26 januari. Och, eh, det är ju så att, vi gör så att vi gräver i vårt arkiv kring mina intervjuer med Malou möter. Det är både världsnamn och stora, kända namn här hemma i Sverige. Och det är en annan som är redaktör som brukar djupdyka i det här arkivet. Precis, det stämmer. Mm. Och då hittade jag din intervju med Lars Norén från 2001. Det var 20 år sen, mm. eh, under repetitionen av Tristano i Berlin. Mm. Och det var en väldigt dramatisk omständighet för att det var ju eh, efter pjäsen eh, som vi fick så mycket uppmärksamhet. Ja, mm. 7-3. Efter dem kom morden i Och Då var det ju mycket diskussioner. I hur kunde man låta de här personerna spela eh, sig själva på scenen utanför fängelset? Mm. Eh, så att det var en väldigt dramatisk tid kring Lars Norén. Han nästan kändes nästan som om han flydde utomlands. Mm. Men, men jag tänkte att vi skulle hälsa Kristoffer Henriksson välkommen hit först Tack. som ju verkligen har jobbat med Lars. Mm. Ja. Eh, om, vi, om vi börjar med det klipp som du har hittat. för Det handlar ju om mycket av hur hans liv började. Han var en lyssnande barn, va? var han inte det? Precis. Jag tyckte ändå Larsson, han beskrivs som en, som en kompromisslös sanningssökare som vågar vara i det svarta. Och Men han upplevs som väldigt varm och kärleksfull, tycker jag, också, i det här. Och bjöd på sig själv och berättade om sin uppväxt mm. på det här hotellet då, mm. som han nämnde för dig. Ska vi titta? På Där, som hans föräldrar, vi kan kolla vad han säger. Ja. för Det är nog starten på att han lärde sig att lyssna. Mm. Det känns ju väldigt personligt, många gånger, det du skriver. kanske därför det berör människor så starkt. Och då kan man ju undra hur du själv växte upp, hur du hade det. Var du hämtar det här från? Alltså Jag växte upp på ett hotell med tre klasser. Första klass, andra tredje klass, matsal, ölar och gästrum. Och det var oerhört mycket människor där. Från alla möjliga kategorier i samhället. Ölgubbar som söp upp sina gårdar och rika människor från Malmö och Lund som kom ut åt middagar, bröllop och Så det var som att växa upp på en järnvägsstation. Där. Det fick så oerhört mycket intryck från olika människor och områden i samhället. Så det var på det väldigt bra. Men jag hade väldigt liten... Uh, lite tillgång till min familj så att säga. Men å andra sidan, ett barn hitt, försöker alltid hitta det det behöver. Jag menar med det, är lite tillgång till din familj? Ja, ja de jobbade så enormt mycket. Va? Och det, vi åt aldrig middag tillsammans. Det var fyra servitriser, trädgårdsmästare, kokerska samtidigt. Hela tiden. Utom tre gånger. Det var långfredagen, juldagen och nyårsdagen. Alltså var det alltid människor. Mm. Hur känns det, Christer, att se honom så där? Det kom ju som en chock för många att han dog. Det gjorde det verkligen. Mm, corona. Det gjorde det verkligen. Jag hade ju inte en sån här... Jag hade inte en daglig kontakt med honom. Det skulle jag kunna ha haft, men intuitivt att undvika det. För jag ville ha kvar honom som författare. För jag tänkte att det, den där, det är svårt att, att vara vän med honom. Mm. Och det, det var något bara intuitivt kände. Jag vill inte vara vän med dig, men jag tycker så mycket om dig. Men jag vill ha dig som författare. Han var ju väldigt betydelsefull för, för, för mig som skådespelare. Mm. Alltså. Det, det han beskriver är ju den här, det här barnet som bara sitter ja. där och lyssnar. Och så, och lyssnar. Var han ju, så var han ju när man mötte honom. jag, jag får några, när jag skulle träffa honom första gången... därför att Då hade man läst hans dramatik. Så man hade en föreställning om honom att han skulle vara otroligt komplicerad och avstängd och betraktande och tyst. Jag, menar, jag vet inte vad jag hade. Jag blev bara så förvånad när jag träffade den här fnittriga killen. som var så och så att Den här blicken som var så öppen. och det hade jag inte liksom väntat mig. Och... och jag tänkte tänkt när, när han dog... Så där, vad, vad är det...? Alltså, det här att han hade så stor publik. Han var ju livsfarlig. Men han hade ju den där förmågan som Muhammad Ali hade. Alltså, dansa som en fjäril och stinga som ett bi eller nånting sånt. där, va? Han var ju otroligt lätt i steget, lätt i språket och samtidigt livsfarlig. Kom åt saker som man inte ville... Ja, visst. visst. Mm. Du, var till och med, du var ju så ung då, och din mamma var ett stort fan men du var mm. rädd för de här pjäserna. Har du berättat. Alltså jag var ju, det var 1984, tror jag, som natten i Dagens mor visades på tv. Mm. Och Då såg jag naken Rine Brynolfsson med rött läppstift. Så, och den kanske inte var så barnvänlig. Nej, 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 nej. Så Det var min första kontakt. Men sen så läste jag dagböckerna för inte så länge sen och fastnade faktiskt för honom. Mm. Och Nu vill jag bara plöja igenom allt. Jag förstår det. Ja. det. Men, men är det är också så intressant, jag kommer ihåg... Det är ju en av dem som, där han skildrar medelklassen på ett sånt där avklätt sätt. och Sen kommer då demonerna, som jag kommer ihåg att jag skrattade och Jag kände att jag var ensam i publiken som skrattade. och Jag tänkte, är det något fel? Varför skrattar inte de andra? Det, det var väldigt olika hur det här uppfattades av publiken. Har du ja, varit med om det? Verkligen. verkligen. Men ja, vad jag skulle vilja säga är... Alltså jag är ju, ju jämngammal med Lars. Eh, och, eh, alltså tidigt 80-tal då var ju teatern otroligt tråkig och vänstervriden. Eh, och det var ju liksom... Innan de öppnade munnen på scen så visste man ju vad de ville. Det var ju liksom var ett politiskt budskap hela tiden. Och Jag tror vi var många skådespelare som var ganska färdiga med det där. När jag längtade till teatern, så längtade jag av helt andra anledningar. Och Då kom ju Lars Norén, och det där var ju lite så där... Jag kommer ihåg Susanne Osten introducerar honom på Stockholms stadsteater eh, på en, eh, en scen som hette Taket. alltså Det var som en repetitionssal. Eh, en sån där, liksom... Off-off, Broadway på något sätt. Och Då satte hon upp en pjäs som hette En fruktansvärd lycka. Norén. Och Den där gick där uppe så alltså Vi var man kanske 15-20 stycken. Och Jag gick dit med Lena Granhagen. Som var ju, alltså, hon var ju en fixstjärna på vänsterhimlen, på något sätt. Och... Och det, nej, jag kommer ihåg när jag gick dit att det var så här, samma känsla som när man läser i litteraturen när, när en pojke i puberteten går till, gör sitt första bordellbesök. Jag tyckte det var något så otroligt skamligt. Och, ja, det där att jag skulle gå och se en Lars norén -pjäs. och Jag tyckte det var fantastiskt. Fantastiskt. Det var som på något sätt... Alltså, nu kan jag... Det, det, jag tror att den natten bestämde jag mig för att nej, nu ska jag vara skådespelare. Mm. Om, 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 det här är, om det här är dramatiken man får spela, mm. då ska jag vara skådespelare. Jag hade varit tveksam innan. Eh, och jag hade, hade alltid velat... Så där, jag kanske ska regissera, nej, jag, kanske ska det, jag kanske ska göra det. Då, när jag såg den där En lycka, då kände jag att nu är jag hemma. Det här vill jag göra. Eh, ja, jag ville bara berätta det. Och Sen var du med i Som löven i Vallombrosa. Sen var med i Som löven i Vallombrosa mm. som jag såg förra veckan, första gången. Mm. Därför att Det var en incident med en regissör där. som Vi kom inte så bra överens. Sen blev vi ovänner. Och sen så blev det aldrig av att jag såg den pjäsen. Men sen så är det så många som har ringt och sagt att... Gud, jag såg. gud som och sa, Fantastiskt det var. Och då skulle jag ta kontakt med den här regissören. Och då tänkte jag, innan jag tar kontakt, då måste jag ändå se pjäsen. Så jag såg den förra veckan. Mm. Så jävla bra. Mm. Ja, men han kommer ju åt någonting i att människor bara pratar utan att prata med varandra. Det här är ju då när han skildrar medelklassen på ett sätt som kommer åt väldigt mm. många, tror jag. Mm. Eh, för att det är något som bara skaver. Man vet egentligen, man kan inte värja sig, som du säger. Eh, men sen så jo, började han ju göra pjäser också om människor i utkanten. Eh, och det var ju ett väldigt hopp från Östermalm, eller vad man ska mm. kalla det för. Till. Och då blev det, ju, då blev det ju ett nytt knytnävsslag, ja. kan man ja, säga, när han ja, gjorde 7-3. Ja, och Det som händer när jag ska göra den här intervjun med honom... Han ville först träffa mig, mm. och vi fikade. Han var ju alltid på kaféer. Han ville fråga ut mig varför jag skulle göra den och vem jag var. Och så, där. Och så sa han okej. Okay. Och så fick jag följa med honom till Berlin. Och Där träffades vi. och Då kändes det som att han var ju också ju väldigt jagad och kände sig väldigt anklagad. Men också väldigt ärlig. Mm. Du har plockat ut ett klipp. Mm, jag det är en väldigt undersökande intervju, hela den här Malou möter Lars Norén. Och Det här är väl första gången som han egentligen berättar om det som hände mm. och om vad han tycker om föreställningen själv mm. i media. Mm. Om skådespelare hade stått på samma sätt och sagt samma saker så hade det inte hänt någonting, tror du? Det vet jag inte. Det är väldigt svårt att veta. Jag hade inte haft den styrkan som det här mm. många gånger, Jag står för det arbetet, även om jag är ambivalent till det. Så är det någonting jag har gjort, någonting som jag arbetat med väldigt länge. Men vi skulle inte ha tagit ifrån fängelset. Vi mm. skulle ha haft det kvar i fängelset. Mm. Det var ett stort misstag. Då ska man också komma ihåg att två av dem var på väg ut. En hade redan slutat sin fängelsetid och gick till en P34, ett eh, övergångshem. Den andra skulle, skulle lämna fängelset eh, några månader senare och hade de här Eh, permissionerna för att söka arbete, söka bostad. Så oavsett om vi har gjort teatern eller inte så det påverkar det inte deras permissionsgång. Mm. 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 Han ångrar att de inte spelar i fängelse för det var ju, ska man säga, inga skådespelare mm. utan det var fångarna själva, med nazistiska åsikter. Så att det mm. blev ju ett misstag helt enkelt. Mm. Som man, men, men, men han, ju, han var ju en som ville experimentera hela tiden. Ja, alltså... Vi hade, vi hade ju... Han och jag hade ett projekt som jag alltid pratade om när vi träffades i bussen. För Han frågade mig Någon gång vad, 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 vad jag ville göra eller någonting. Och Då kräckte jag plötsligt idén att jag ville, jag ville spela... Jag ville göra... Jag ville vara en sån här radiopratare på natten som sitter i en studio och spelar lugnande skivor för sömnlösa människor, eller vad, de, vad han nu spelar. Och Samtidigt så händer det någonting i den studion. Han får en påhälsning av någon som han absolut inte vill möta, den här radioprataren. Fru eller någonting sånt där, i hans tidigare liv. Och Det sker otroliga dramer i den studion. och Samtidigt måste han upprätthålla radiopratet. Mitt i det här så måste han gå in i sändningen och säga och nu ska vi spela mm. nocturn. Och så Alltså, du vet... sånt. Den där idén var Lars så tänd på. Att blanda verkligheten ja, med ja, ja. teatern. Och också blanda det här att man är med om en otrolig dramatik och samtidigt måste man då mm. prata med en annan röst. Mm. Alltså spela mm. nocturn eller... En, alltså, du förstår. Eh, eh, Byta ton, helt, mm. ja, helt, helt enkelt. Och det där var han, liksom, han, han... Det där ville han så gärna göra. Ja, jag visste väl att det skulle aldrig bli gjort, men eh, han var ju inte så trofast. på det sättet. Han hade så mycket egna idéer. Varför ville du inte bli vän med honom? Nej, Jag, jag vet inte. Jag, därför att Jag tror att jag kände att han var så viktig för mig. Och Jag hade mm. andra erfarenheter tidigare med regissörer som man blir vän med. Mm. Och det, förr eller senare så blir man ovänner. Mm -hmm. och Sen blir man utesluten. Så får man inte jobba längre. Och för mig var arbetsrelationen till Lars var viktigare än vänskapsrelationen. Så att jag, jag, jag valde bort det. Nanna, vad fick du för känsla när du såg den här intervjun och sen också läste men mm. Det som jag tycker är spännande med honom är att han inte har ihjäl sina huvudrollsinnehavare. Medea, Medeas barn, mm. Romeo och Julia, de dör i slutet. Utan de får leva kvar. Även de onda får leva. på något sätt. Och man vet inte riktigt vem som är ond och god. Och sen så tyckte Jag de här Dagböckerna var ganska skönt. När han skriver om att han låter sin dotter få sitta med Ipaden. <laughs> <laughs> så det jag, så det gör inte Lars Norén, det här måste man läsa. Men han låter sin dotter sitta med Ipaden, det var ganska skönt. Han var ju en väldigt sammansatt person. Ja, väldigt. Och det är väl det som är hans begåvning också, ja, hela tiden. Väldigt alltså. mm. man, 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 på något sätt, man kunde varken... Det fanns varken början eller slut på honom. Mm. Det var omöjligt att liksom... Det är lite som hans pjäser. Tänkte jag också, ja, att liksom... ja verkligen. Mm. verkligen. Men de är dömda till evig förbannelse, för de fortsätter ju att prata. Någon mm. går ut på verandan och eh, de bara pratar förbi varandra. Och sen så, men ändå saknar man den där som gick ut på verandan. Ja. När den personen kommer in så är det fortfarande ingen ja. betydelse. Utan ja, nej, man bara ja. fortsätter. utan ja. Alltså. Mm. Eh, Jag tänkte så här, ska vi spräcka en hemlighet? Vilken av dem? <laughs> Vi hade ju Marie Göransson i perspektiv här. Ja. ja och Då satt ju hon och berättade. Jag såg om såg det. Hon... Ja, du såg det. Jag såg det. Mm. Och jag tänkte, vad och då berättade hon om att hon sitter med två personer och filar på något väldigt spännande. Och en av dem är du. Ja. ja. Henrik. <laughs> ja nej men Hon sa också trevliga och stimulerande. Mm. Och Då satt jag och tittade på det och så sa Säg mitt namn, Marin. att inte inte det alltså så så folk förstår att jag var trevlig. Och, ja. så, Nej, det sa hon inte. Men nu ska vi säga det. Så det är marie lys Ekman och jag. Marie och jag vill vi har projekt. Vi vill göra Fröken Marie, nu har vi spräckt hemligheten. Ja. Ja. Du ska vi, ska vi avsluta här? med för Du har också en fantastisk röst när du läser. Han är ju också en stor poet, eller vad måste ja, man det säga? Jag har inte tittat på den där dikten. Men jag tänkte du är ett sånt proffs, så vi ger den till dig. Ja. så ser hur ser mm. vi låter. För Det får man inte glömma. En författare, en dramatiker och en poet. poet. Mm. Jag åker med henne till skolan tidigt. Människor som ser henne ler börja prata med henne. Jag vet inte vad de tänker på, vilka barn de ser Dimma längs Vasaparken som ett minne Två nästan nakna män som står på ett ben i egendomlig tomhet Staden finns inte kvar där den finns Dörren några centimeter öppen, eller nästan stängd, mot närmande mörker öppnad av några rader. Och hon, den lilla, gör med ett skratt ett sår i mig av kärlek. Jag går försiktigt in i det tomma rummet som alltid har varit lika tomt. En gammal kvinna säger någonstans Jag skulle en sista gången vilja komma ut för att höra måsar och vågor. Mm. Mm. På det sättet får man... Ja, Lars Norén, som ju på det sättet finns kvar. Det är ju fantastiskt. Med sin dramatik ja. och sina dikter. Mm. Jag måste bara fråga... Jag vet inte om den frågan är så tv-mässig. Är han begravd? Nej, det vet jag Det tror jag inte. Nej. Mm. Du, eh, tack för att du kom hit, <laughs> tack. Christer Henriksson tack och förlåt, Marie. Ja, och tack för att du hjälpte oss så minnas Lars Norén. Tack. Tack, Nanna. Grev vidare. Det är Det spännande.